Hej, hej! Nu ska jag räkna ett exempel på hur man räknar ut reaktionskrafter. Här har vi vår uppgift. Det är en balk som ligger på två stycken stöd. En led och ett rullstöd. På den så verkar två stycken punktkrafter. Och så här har vi var någonstans på balken de är placerade med krafterna. Det första jag gör det är att sätta ut namn på stöderna så vi vet vilket som är vilket. Det här kallar vi för A. Och det här för B. Så. Det första man behöver göra sen när man ska räkna det här. Det är att frilägga konstruktionen. Så det är steg nummer ett. Frilägg. Det betyder att man tar bort allting. Förutom själva balken. Så man tar bort stöderna och ritar dit de krafterna. Som verkar från stöderna istället. De som vi kallar för reaktionskrafter. Så jag tar och gör en friläggning av den här balken. Här har vi balken så. Här har vi reaktionskraften från stödet A. Kallar vi för RA. Här har vi från stödet B. Kallar vi för RB. Och de två stycken punktkrafterna som verkar. På 4 kN och 1 kN. Där är friläggningen. Nästa steg som vi ska göra det är att beräkna vilket moment som verkar här i punkten A. Vi vet att det här stödet som vi har här det är en led. En led kan inte ta upp några moment. Alltså måste momentet vara noll här och det kan vi utnyttja. Så vi gör så att vi beräknar momentet i A. Beräkna moment i A. Och momentet i A. Det ska vara lika med 0 eftersom vi har en led. Så tar jag och sätter upp här detta. Eftersom det är moment i punkten A vi räknar så skriver jag ett A här. Jag ritar ut vilket håll som jag ska ha som positiv. Då tar vi åt det galet då. Och så börjar jag kolla. Den här kraften RA ger inget tillskott till momentet här eftersom momentarmen tror jag är 0. Däremot har vi den kraften här. 4 kN. Där har vi momenten på 2 meter. Så momentet ja, här blir då 4 kN gånger 2 meter. Och om jag snurrar här runt A så ser jag att den pilen fortsätter åt samma håll. Eller pekar åt samma håll som han snurrar. Därför måste det bli positivt. Tillskott till momentet. Nästa jag har det är den kraften. När jag snurrar här så pekar den också åt samma håll. Som min cirkel som jag ritar. Så den blir också positiv. Kraften är 1 kN. Och avståndet från punkten A och hit. Då måste jag lägga ihop så det blir 2 plus 3. Alltså 5 meter är det till den som är momentarmen. Sen har vi den här kraften. Om jag snurrar här nu. Då ser jag att då krockar jag med den här pilen när jag snurrar. Alltså ger den ett negativt tillskott till momentet. Så jag får sätta ett minus framför den. Kraften är RB, vi vet ju inte den. Och så multiplicerar vi momentarmen som då blir 7. 2 plus 3 plus 2 som är 7. Det var alla mina krafter. Nu har vi sagt att momentet är 0 så ska jag sätta detta lika med 0. Då har jag fått en ekvation, jag har en obekant och den är RB. Så får jag ta och lösa ut den. Jag har gjort det så löser jag ekvationen med avseende på RB. Så jag får ut att den är 1,9 kN. Så, det var det steget. Nu tar vi nästa, steg 3. Det att jag sätter upp kraftjämvikt. Den här balken ligger stilla. Alltså det finns ingen resulterande kraft på den. Den åker inte iväg någonstans eller så. Så därför måste summan av alla krafter vara 0. Så då tar jag och sätter upp alla krafter som jag har. Då väljer jag en positiv riktning. Då tar jag uppåt. Och så skriver jag upp alla krafter. Och så med tecken då beroende på vilket håll de pekar. RA pekar uppåt. RB pekar uppåt. Och de här är neråt så de är negativa. Så RA
minus 4 kN. Minus 1 kN. Och den var positiv. Plus RB. Det ska vara lika med 0. Nu vet du ju vad RB är för någonting. Den hade vi ju här. 1,9 kN. Så kan jag sätta in det här. Så löser jag den ekvationen. Och sen är på RA. Och när jag har gjort det får jag att RA är 3,1 kN. Ja, sista steget. Det är att se om detta verkar rimligt. Så att mitt svar då. RA är lika med 3,1 kN. RB är lika med 1,9 kN. Kan det vara rimligt? Får vi titta lite grann på bilden här. Då ser jag att jag har störst kraft som verkar i den änden. Ja, då känns det rätt rimligt att den kraften behöver vara lite större för att motverka här. Så ja, det verkar rimligt. Då har vi löst det här. Hej då!